Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. Byt undertexter innan du börjar titta på denna video. Tack! Verktygen du behöver för bytet. För mer information, kolla i beskrivningen under videon. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Intresserad av produkten? Du hittar alla länkar i beskrivningen.
inte vår nya intressanta video. Glöm inte att klicka prenumerera och ikonen med klockan. Vi kommer att lägga upp nya videos varje vecka. Glöm inte att prenumerera. För att du tittade. Om du gillade videon får du gärna skriva en kommentar. Följ våra sociala mediasidor. Vi finns på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkar finns i beskrivningen.